Som en brusten maskros kröp han genom hallen. Stönandes och stånkandes efter något han aldrig skulle kunna nå. För varje ögonblick kom han allt närmare den oundvikliga sanningen. Den oundvikliga sanningen. Den oundvikliga sanningen. Hur fan låter det? Vad fan vet jag om sanningen? Va? Lipa då! Det gör ju saken så jävla mycket bättre. Förbannade liv! Åt helvete med det här! Vad fan är det som händer? Var är jag någonstans? Vem där? Vem är du? Jag är ditt öde. Och vi ska spela pingpong tills en av oss faller. Problem med min startposition. Alltså nej! Du förstår hur du vill. Thank you.
21-20 till mig. Om jag vinner den här bollen så har jag vunnit matchen. Och du vet vad det innebär, eller hur? Mer spel och mindre snack. Tack. Som du vill. Pingisrack i magen. Vad fan tänker du med? Det är bara inse att du är lika jävla tragisk som dina egna karaktärer. Det finns bara en utväg. Det är inte möjligt.